vad ska vi göra? Vi rör oss ut där ingen kan störa. Natten är tjom, vår Stockholm gror. Vi går till kajen och du byter dina skor. Det känns som vi har hittat vår ställe. Helt spontant rullar du lite grälle. Vi vibbar och vi garvar åt skämt. Du frågar, vill du följa med hem? För när du säger sådär, brinner jag upp som komet i din atmosfär. Vi vill ha mera det här. Båda vet vad den här promenaden bär. Jag kommer låta dig föra. Ingens business vad vi två ska göra. Jag lutar närmare, viskar i ditt öra. Du smilar av det du får höra. Det strålar som dig. Hur du rör dig, hur du för dig fram. Du ser genom mig, men ändå så känns det helt tamam. Tiden har gått, tiden är så still. Jag har aldrig träffat någon som dig.